Ja, då så är det dags att sätta igång matchen. Det handlar om Köping Umeå här i Karlbergshallen den här eftermiddagen. Jag född i Anchorage, Alaska faktiskt. Och han krånglar i den där poängen. Det var engelsman som inte spelade senast. Men han har ju spelat 11 matcher här under säsongen. Ja, det där är bra. Han kan skjuta 4-13. Nu har vi 7-13 och Köping med bollen. Lukas Friberg till Gary Blackstone. Och så kommer skottet. Och återigen sitter den, och det är Mikael Axelsson den här gången. Larsson in mot Shane Walker, som gör in också, spelar nu nummer 7 i Köping. Axelsson har svårt att hitta rätt, men det där, det var en svår tre han tog, och så får han i alla fall i tempoväxeln från Odoms, men glatt inte riktigt. 12-15. Ja då, två nya poäng från Blackstone, han kan göra poäng. Inte någon direkt effekt av den timeout som Jesper Gustafsson tog i Umeå-lägret. Ja då. Nu så började som på räls kanske i Umeå. Men han kommer ju allt mer. Callum Lawson i en väldigt bra spelare i grunden det där. Och ni ser också, och titta på den passningen. Det var en lysande fin passning. Adam Presutti, som ju både har italienskt och kanadensiskt pass. Och här går han hela vägen, Friberg. 24-31. Det kan bli ödesdigert i förlängningen att missa straffkasten. Högt på plankan sätter han. Och så en bra retur av Blackstone. Och här då, Kalve. Ja visst, 2 meter. Mäter han Ernest Kalve, som kallas för Ernie. 32-årige lettländaren alltså. Ny från spel i Pärnu, Estland. Oj. Det där var också från Presutti, ja, den här gången. Nu har de skickat i 2 treor här, och det ger ju direkt effekt i poängställningen förstås. 30-31 har blivit 30-37. Combs. Ja, jobbar stenhårt här. Combs är snabb som en vessla där fram och tar hand om returen. Ja, Köping slarvar lite grann. Inte mer returtagningen där. Axelsson då med en väldigt fin passning till Combs. Vantar han in tiden också, Blackstone. Och det är alltså 15 sekunder kvar ungefär av första halvleken. Inte lika mycket på skottklockan. Herregud, de får fortsätta här och bara försöka och mata. Skicka in bollen till Vartimiadis inside. Istället till Köping kontring. Och då är det 14 minuter 25 sekunder. Vi kollar med ganska lite det för André Nilsson. Blackstone. 42-49. Nu är det 7 poäng upp alltså för Umeå. Och så Combs. Det är så stark han gör det så bra. Så han kan läsa ut av statistiken. Brännmark, Friberg. Passing game och Brännmark skickar bollen vidare. Gör det jättebra här. Mycket, mycket bra. Callum Lawson som missar. Och det gör att Köping får chansen nu. Den ser bra ut, ja. Från CJ Jackson. Iskall, den spelaren. Som alltså är amerikan, men han har också... Han har också... amerikanska jungfröarna som sin nationalitet. Samtidigt som kom till...
Det trodde Nilsson. Han gjorde sig redo för att leverera straffkasten, men så var det inte. 62-70. Det är 8 poäng upp då för Umeå. När Larsson försöker hitta en bra yta för att leverera sitt 3-poängsskott. Han tappar bollen här. Larsson plockar upp den, men nu kan det bli fast break. Blackstone. Han går hela vägen själv med Blackstone och gör nya poäng för hemmalaget. Poäng för Presutti. Enkla poäng. Ja, där lämnade de hela den korridoren. Och den är för 3. Åh, han sänker den. Vi hör också att Södertälje leder mot Vätterbygden med 65-53. Gärna ge bollen till Adrien som blir av med bollen. Håller inte i den. Köping har chansen att gå upp i ledningen nu. Och gör det också. Avslut med en. Lika läge alltså med 3 minuter kvar av den 4:e perioden. Ska det bli den sista. Och Milligen schabblar med bollen här. Och bjuder Köping på bollinnehavet. Ja, det där har man ju liksom inte råd med. Det kan vi ju konstatera. Combs. Och här kommer den öppna trean för Kalve som skickar i den. Lite övermodigt. Och lite onödigt snabba avslut här från Umeås sida. Högt på plankan och nya poäng. Umeå som har varit i ledningen i den här matchen till stora delar av den. Med inte så många poäng, men de har haft inte så länge sedan, 8 poäng upp. Nu har Köping vänt på det hela och Combs lyckas också där när han har skall. Sätter de press här på Köpinglaget. Ni ser det är 40 sekunder kvar av den 4:e perioden. Det är 8 sekunder på skottklockan. Det måste det hända någonting framåt här för Köpings del. Han tar den där och den säker. Ja, det är får vi se om Larsson kan hålla ihop det här. Han sätter det första. Det är hans första straffkast i matchen. Och sänker han nu det här. Nu ska det vara klart. Gör han det inte, finns det chans för Umeå. Jo då, en väl avvägda båda de där. Det är ju en skicklig straffskytt. Och det är 4 poäng upp och Milligan går för en 3:a. Missar den och det här är... Mina damer och herrar, över. Ett drama i Karlbergshallen som fick en lycklig utgång för